90-talet. Jag trivdes bättre. Jag tror många trivdes bättre då. Det var inte en massa jävla troll. Det var inte en massa sjukningar, pang pang. Det var inga som sprängdes och alla såna här saker. Så, i soprummet. Här har vi den. Nu är det hög tid och dags att säga farväl till tröjan som jag fick utav Linda och Mia Ratanen. Och jag har ingen lust att bli lekt och lurad utav er idioter igen. Eller finns något fulare ord? Nu är det hög tid och dags. Här har vi den. Och här har vi en plastpåse. Här i plastpåsen befinner sig nu den här tröjan. Så nu får jag säga att det var kul att träffa dig. Klart. Leverantörskompaniet.